Hej och välkomna till en ny video med mig, Friidrotts Karlsson. I den här videon kommer jag gå igenom set nummer 75310, Duel on Mandalore. Från sommarvågen av Lego Star Wars set från 2021. Och den innehåller då Ahsoka Tano, Darth Maul, den mandalorianska tronen och en mandaloriansk fångcell för Maul. Här uppe i högra hörnet ser ni då en Ahsoka-klonsoldat. Sen på baksidan så ser vi här lite lekfunktioner som man kan göra med setet. Som då kommer ta en närmare titt på under själva reviewn. Ovansidan ser ut så här. Och vi ser en skala 1-1 version av Darth Maul. På undersidan finns det ja, inget märkvärdigt. På ena sidan så ja, finns det inte heller något som märkvärdigt. Och på den andra då, sidan så ser vi en lite större bild på Ahsoka och Darth Maul som slåss. Så, det var allt jag hade för boxen. Nu tar vi och öppnar upp den. Ska vi se här då. Såja. Den innehåller då bara en stor påse och en liten påse. Sen har vi då ritningen som är en av de minsta ritningar jag har sett för ett Lego-set. Så då verkar vara en helt vanlig ritning. Ritningen slutar på då, sidan 70 och sen på andra sidan ser vi lite andra Lego Star Wars-set då. Från Clone Wars verkar det som. Och sen ser man minifigurerna från alla sätten på andra sidan. Och sen så verkar de göra lite reklam för Lego Star Wars The Skywalker Saga-spelet. Så. Sen har vi även klistermärkena. Och det innehåller fem stycken. Och särskilt den här stora klistermärken tycker jag ser väldigt häftigt ut. Det ska bli intressant att sätta på. Men nu tar vi och öppnar upp påsarna. Här har du alla bitarna från påsarna öppnade. Vi ska kolla om det finns några lite ovanliga eller speciella bitar. Vi har två stycken såna här orange transparenta 2x5 eller 2x6. Vad måste det vara? Sen har vi den här ganska stora plattan. Vi har en dörr. Vi har ett par såna här orangea lövbitar. Ser du om det finns något mer här? Det är mest vanliga plates och några teknikbitar och även några vanliga typ 1x1-bitar och 1x2-bitar. Ja, så med det sagt så tycker jag vi tar och bygger ihop det här sättet. Här har då sett en liten helhet och jag tycker att det ser väldigt bra ut. Det är lite kanske, men det ser definitivt bra ut. Vi ska ta en titt på alla delar separat och vi börjar som vanligt med minifigurerna. Här har vi då de båda minifigurerna för setet och det är då Ahsoka Tano och Darth Maul. Och jag tror att det här är ett sånt set som man köper främst för minifigurerna, som att Darth Maul här är helt exklusivt i det här setet. Och Ahsoka kan man få i ett annat sätt från 2020. Men det är båda sådana här två minifigurer som jag tror det är många personer som vill ha. Det här är den första versionen vi har fått av Darth Maul med sina nya robotben. Fanns en variant som där han hade sina gamla ben från 2013 tror jag det var. Men det är den här versionen som han är med som mest i både Clone Wars, Rebels och Solo. Han har ett väldigt bra trick på kroppen och benen där. Den metalliska på benen där ser väldigt bra ut. Så man ser att det verkligen är mekaniska ben han har. Och sen då har han den här skjortan uppknäppt. Och man kan se lite av hans hud med de här röda tatueringarna. Ser väldigt bra ut. Sen har han då mörkt metalliska armar också. Som ser väldigt bra ut med svarta händer. Och sen huvudet är också väldigt detaljerat och jag kan tycka att han ser lite för glad ut. Han har en konstigt ansiktsuttryck, men annars ser han väldigt bra ut.
Och sen då har han då hornbiten då som han har haft redan sedan 2010. Och väldigt bra att de gjorde den där biten, för han hade sett väldigt konstigt ut utan horn. Sen har han då som vanligt en dubbel klingad ljussabel i rött. Sen har vi då Ahsoka. Och jag har några små bekymmer med henne om jag ska vara ärlig. Hennes läcku är för lång. Om man kollar i riktiga då Clone Wars så är den rätt så mycket kortare. Och sen tycker jag också att hennes ögon ser lite för blåa ut, så man ser nästan inte hennes pupiller. Och det ser ganska konstigt ut, men förutom det så är den väldigt, väldigt bra minifigur med väldigt detaljerat tryck över hela kroppen och benen. Sen orange armarna med ljusgrå händer ser väldigt bra ut, och sen så två stycken blåa ljussablar. Så här ser baksidan ut på båda minifigurerna. Och Ahsoka, hennes läcku täcker upp den större delen av hennes, men på Darth Maul ser vi här väldigt detaljerat och häftigt tryck på baksidan. Han har ju inget andra ansikte, för det skulle se väldigt konstigt ut eftersom han inte har någonting som täcker den bakre delen av huvudet som Ahsoka har. Och här har vi då Ahsoka utan hennes läcku, så ni ser lite bättre hennes tryck. Det är väldigt bra tryck tycker jag, förutom då ögonen. De ser lite konstiga ut. Och sen då på baksidan har ni andra ansikten när hon är lite argare. Ser man också att hon har en smalare kroppsform än då Maul, därför att hon är en kvinnlig karaktär. Så det var minifigurerna det. Det första bygget sättet är då Darth Mauls mandalorianska fångcell. Och det här bygget har kanske en av de allra bästa klistermärken jag någonsin sett på något legosätt. Jag tycker det är fantastiskt detaljerat och häftigt klistermärke det här. Och det har också en liten funktion som jag ska visa här. Man kan öppna upp den här dörren för den här gångjärnsbitar då. Och sen kan man då sätta Darth Maul här inne. Och sen när man stänger den, här finns ett klistermärke på sidan också här. Någon sån kontrollpanel som man kan öppna och stänga huvudet. Sen då när man stänger den så kan man se Darth Mauls ansikte här genom det lilla rätade fönstret, och det är väldigt häftigt. Finns det också ett litet problem med det här, att när jag satte på klistermärket så satte sig klistret lite över vad heter det, rutan, så det blev lite immigt. Men utom det så ser det väldigt bra ut. Kan visa de andra sidorna. Det är bara helt gråa sidor annars. Och sen idag vad heter det, det här är egentligen en dörr med en transparent glasruta på det här. Och därför så kan man se igenom här, därför att egentligen så finns det ju, det är egentligen ingenting på det här i det här fönstret, utan det är därför man kan se igenom. Det var en ganska smart lösning av Leo tycker jag. Men det hade varit bättre om det var ett trick, för då hade man inte haft problemet med klistermärket. Men väldigt häftigt klistermärke och ett häftigt bygge. Här har vi då det andra och vad jag tycker är det häftigaste bygget i setet. Den mandalorianska tronen. Och ja, tronen i sig tycker jag är väldigt häftig. Finns ett litet klistermärke här nere. Och det ser så bra ut. Det är bara alltid lite svårt att ställa i klistermärkena. Det är alltid lätt att de blir lite sniga och så. Det är därför jag inte gillar klistermärken så mycket, men ja, det funkar bra. Det häftigaste är ju, tycker jag utan tvekan, det här transparenta orangea glasrutan här. Det är också två klistermärken som sitter på där. Och sen vid sidan här så är det också orangea så här typ lövbitar som ska då föreställa sorts lyktor. Jag hade önskat att den var lite, väggarna gick ut lite längre och sidorna ser lite för liten ut där. Ja. Och även då kunde vägen fram till tronen vara lite längre, men tycker ändå att det ser väldigt, väldigt häftigt ut. Och sen finns det också en funktion här man kan göra. För i avsnittet då när de slåss så flyger Maul ut genom fönstret. Och därför så kan man då
knuffar ut fönsterrutan så att mål kan flyga igenom. Men om man ska försöka kasta mål så här så kommer det inte funka så bra. Det blir det. Man sitter lite väl hårt. Så vi kan få igenom dem. Som ni ser så är det väldigt svårt att få mål att flyga igenom. Men så här ser då funktionen ut på baksidan här. Så finns det också en funktion till här. Att man kan då på undersidan finns en liten hemlig förvarningsutrymme. Så man kan då dra ut. Så. Så vi ligger en liten pistol där inne. Och det är alltid en häftig bil jag tycker. Jag gillar de små pistolerna. Då har vi en kul addition. Så kan man då skjuta tillbaka den. Och den kan inte komma ut på den andra sidan. För där finns det knoppar. Så man kan bara få ut den på den här sidan. Och sen då kan man då som i avsnittet kan man sätta mål här på tornen. Det ser ganska bra ut. Några lite problem vi har är att den orangea då kan glasrutan den täcker inte riktigt hela. Det är lite tomt här uppe där i längst upp. Det är lite synd. Men förutom det så tycker jag att det här är ett bra bygge. Jag hade bara önskat att det var lite större. Här har vi reservdelarna i setet. Det är då två stycken en gång och en plattor. Två stycken sluttande en gång och en varav en är transparent orange. Väldigt häftigt. En teknikbit. En äkta ljusabel. Och sen är nog det bästa att man får ännu ett par målhorn. Och det tycker jag är väldigt bra att de i varje set som målar med i så brukar de alltid ha två stycken hornbitar. Vilket är oerhört bra. Så rätt så bra reservdelar. Här har vi återigen hela setet i sin helhet. Jag ska bara ge lite allmän information om setet. Det innehåller 147 delar. Och det släpptes augusti 2021. Och det priset brukar variera mellan 200 och 300. För jag tycker det är ganska dyrt. Med tanke på att man får inte så mycket i setet. Jag hade önskat att så att väggarna här var lite större så att det var lite, man fick lite mer för priset. Men jag tycker ändå att det är ett bra sätt. Jag tycker det är väldigt kul att de gjorde den mandalorianska tronen som har varit med i olika Star Wars-medier i flera år. Men har aldrig kommit till Lego. Och sen också den här Darth Maul-minifiguren tycker jag är väldigt häftig. Den innehåller väldigt häftiga klistermärken men jag hade önskat att det var tryck på dem för klistermärken kan alltid vara lite svåra att få dit. Men överlag tycker jag det är ett bra sätt. Det var allt jag hade på den här videon. Like gärna den här och kommentera också vad ni tycker om sättet. Och glöm inte att prenumerera på min kanal så syns vi i nästa video.